Nu ska vi titta på hur fibrerna kommer till i huden på lammfostret in i sin mammas livmoder. Den här ytan som ni ser nu, det är en liten bit av huden på ett litet lammfoster 2 månader efter befruktningen. Fram tills nu så har huden varit helt slät, men nu börjar det utvecklas speciella celler som kommer att bli hårsäckar. Och de är såna att de fyller den ytan som står till förfogande. De har varsitt revir omkring sig och nu ryms det inga fler. Så då blir det inga fler just nu. Men nu kommer fostret att fortsätta växa. Och då hamnar de blivande hårsäckarna längre bort ifrån varandra. Så nu ryms det flera. Och nu blev det flera, 1 månad senare, 3 månader efter befruktningen, så kommer det till 2 nya blivande hårsäckar på var sida. Och det gäller egentligen på alla de andra också. Så nu är det fullt igen. Men 3 gånger så många blivande fibrer som förut. Och sen fortsätter fostret att växa 1 månad till. Då växer den här ytan och blir större. Det blir så stort att vi ser inte de andra första håren längre. Och det blir mycket mer plats kring den här som vi är fokuserade på. Nu ryms det fler och nu blir det fler. Så det kommer en tredje våg av blivande hårsäckar som klämmer sig in i det här utrymmet och fyller det, och nu är det fullt igen. Men där det en gång fanns en fiber så är det nu 2 till plus 1 vidare antal, nu var det 6 stycken. Och för alla de andra fibrerna så är det också så. Och det här kan vara 1 kvadratmillimeter av huden på ett vuxet får. Så att på varje kvadratmillimeter så finns det en av de här första hårsäckarna. Den kommer att producera en bred fiber som växer fort och blir väldigt lång. De här är inte helt så breda, så de producerar inte helt så breda fiber, inte helt så fort, men de växer också och blir ganska långa. Och de som kom sist, de står trångt, de har inte så mycket tillgång till näring ner i huden, de är lite bortkonkurrerade. Och då producerar de smala fiber, långsamt. Så de blir bara korta. Så då får vi på samma kvadratmillimeter 1 lång fiber, 2 halvlånga och 1 antal korta. Och de som är långa, det är de som vi känner i lantraserna som täckhår. Och de som är korta, det är de som vi känner i lantraserna som bottenhår.